Hej! Idag så tänkte jag visa lite kläder som jag har köpt på den senaste tiden. Så vi kan börja med H&M. Och på H&M så köpte jag den här röda väskan som har en liten sån här kaj. Det är också ett längre band så att man liksom kan ha den som en axelremsväska. Och den kostade 149 kronor. Och jag har länge velat ha alltså någon sån här lite färgglada väska. För att det är rätt snyggt om man har typ vitt eller svart. Och sen har en liten färgklick av något slag. Och jag gillar rött. Sen köpte jag även ett par skor. Såna här. De är liksom så fula så att de blir snygga. Och dessa kostade 249 kronor. De har såna här lite gulddetaljer. Hade gärna velat att de var i silver istället, men man kan ju inte få allt. Vad har jag varmt? Nej. Och till sist på H&M så köpte jag ett par byxor. Svarta kostymbyxor. Ganska tunna och så är det resår här bak, för jag tycker om när det är resår i byxor. Det är lite bekvämare att ha på sig. Och dessa kostade 199 kronor. Det är bara med ett vanligt knäppe med blixtlås och knapp. Oj, nu blev det ljust. Oj, oj, oj. Soljävel. Sen på din sko så köpte jag de här skorna. Som jag tycker är skitsnygga. De kostade 349 kronor. De här tänkte jag också lite som med väskan. Som en liten färgklick. Eller så tänkte jag ha dem till en klänning som jag ska visa. Som jag köpte på Gina Trikå. Så här har vi påsen från Gina. Och denna klänningen är lite... Den är svår att visa. Den är svår att ta på sig. Den ser ut typ som en morgonrock. Den är väldigt färgglad. Den tänkte jag att den kan man ha till skorna. Så är man jävligt färgglad. Denna kostade 349 kronor. Jättesnygg. På Gina så köpte jag så en vanlig t-shirt. Vit och så står det semi-nice på. Jag tänkte att man kan ha den antingen till ett par jeans. Eller till kostymbyxorna som jag köpte på H&M. Det är typ det jag tänkte ha på Valborg. Det är ett hål i tröjan! Va? Ja, det är där den jävla grejen har suttit. Den stöldgrejen. Och denna kostade 129 kronor. Och sen så har jag handlat en sak på Värmoda. Och det är också ett par kostymbyxor. Som ser ut så här. Fast de här är mycket tunnare än de andra. Och sen så tror jag inte benen är lika vida. Och det ser också i resår. Men sen så är det ett snöre i dessa. Som man knyter i midjan. Tycker jag så. Och dessa kostade 239 kronor. Det var allt som jag har köpt. Om ni vill prenumerera så får ni klicka här. Och om ni vill se en annan video som jag har gjort kan ni klicka här. Och så ses vi i nästa video. Hej då!